vilken fredagskväll. Vänta, vänta. Har du sett på kameran? Ja, bryt. Du får sätta på kameran. Jag hade inte sett på den. Det är du som ska sätta på den. Ja, bryt. Fan vad fula ni är. Hur känns det att vara CP? På någon bröder. Sluta med det där. Tja, det är inte kul längre. Du vet mycket väl att jag inte är CP. Det är ändå ganska rock'n'roll. Inviga lokalen. Fan, filma inte mig hela tiden. Det är inte bra att vara med för mycket. Det måste finnas lite mystik kvar kring liksom frontfiguren. Tänk Elvis liksom. Han var hemlig. Fan vad rockigt ändå. Vi har vår egen replokal och så. Abba, visa fan ni är män eller bögar. Rock'n'roll, rock'n'roll. Det hade inte varit för mig att vi inte haft något band eller någon lokal. Rök nu för fan en njut av livet. Men tänk, Bob Marley liksom. Tänk om folk hade visst vem han var. Det hade inte varit samma spänning. För jävlar, öppnat fönster. Ser Nilsson det här så är det ju fan kört. Han skiter den feta bögen för fan. Okej, men tänk, Jimi Hendrix. Det var ju som är det goa man, man visste liksom ingenting om honom. Därför blev det den sexuella magin. Ska du ha lite till? Jag bara vila lite grann. Kolla på den stora skärmen. Den däckar ju. Fan vad jag blev trött på er. Vad fan har ni på? Vad fan är allihopa? Jag blev... har ni rökt hash eller? Och HB och skit och mör. Vad fan har ni på med? Vad fan har du ringt din farsa? Vad fan är du dum i huvudet? Kan du dämpa dig? Detta här är en replokal, ingen jävla knarkar kvar. Va? Alltså HB. Och vad är detta här? Oj. My god. Kan du dämpa dig? Här har vi beviset. Alla här Nilsson, det var inte mitt fel, det var de två som kom på det. Jag är helt oskyldig. Jag förstår inte vad det var för något vi skulle... Ursäkta mig. Ursäkta mig. Det var de... Ska han prata? Ja, tydligen. Han är ju handikappad. Jag har skadat hälsenan. Tyst. Nu är det så här va, att nu är du tyst medan vi normala människor försöker föra ett samtal här. Är det okej? Okay? Förklara okay. För dem. Nu har jag bevismaterialet. Nu ska ni ut. Du, det är min... Vad problem är jag? Jag har blivit social för. Musik. Kan du ge mig kameran? Nej. Nu är jag helt kameran. Det är bevismaterial. Ska jag till David Hall? Alltså vi kan gott göra det här för dig. Alltså... Du gör vad för någonting som helst. Vad för någonting som helst? Ja, varför någonting som helst. I princip vad som helst. Varför någonting som helst. Låter ju i och för sig rätt intressant. Kanske. Alltså, det kanske inte ser så bra ni ut. Kan nu, vänta, men... vänta. Ni kan ju se det här som en möjlighet. Ju. Att min käring fyller 50. 50? För då behöver jag ett dansband. Men det ska ju vara... Alltså, det är rena lammköttet för dig. Det är så här, och jag behöver ett dansband. Perfekt, vi spelar dansband. Så klipper ni en, rågar en. Jag spelar inte på den bögen där. Kostymer, och så skjuter ni er väldigt ordentligt. Det kommer syna er noga va. Så får ni den tillbaka. Och går det dåligt, så behåller jag den och kör den till David här. Det är fair enough. Tack för idag, hej på er. Ja du. Det var ju jävligt bra jobbat. Ja, jag vet. Jag såg att chansen fanns där. Jag bara tog den direkt utan tveka. Det är vårt första gig alltså. Det är jävligt nice ändå. Nu kommer det bara rulla på. Spelning leder till spelning, till spelning, till tv, stora konserter, KB. Du är dum i huvudet för fan. Eller jag fixade replokalen. Jag skriver låtarna. Mm-hmm. Och vem fixar haffet? Jo, det var jag. Det var jag som fixar haffet. Det är det jag säger. Det är teamwork. Det är det det handlar om. Det är du och jag. Det
Du och jag. Men grabbar, jag kan ju inte spela dansbandsmusik. Dansband, det är ingenting man behöver lära sig. Det är bara att spela. Jag vill ju dåla någon som fan. Jaha. Jag vill ha framtiden för oss. Men då måste jag vila lite. Alltså, tror du verkligen Nilsson kommer att lämna in filmen till polisen? Fan, är det med där igår? Va? Det är ju sinneskage. Ja, men det var ju bara lite haff. Men hur illa kan det bli? Tror du kan bli... Alltså, böter, fängelse. Ja, tror du kan bli? Det kan säkert bli ganska illa. Vi filmar ju mest där. Jag vet inte. Du har väl sett den? Midnight Express. Han åkte dit för haffet. Ja, jo. Ja. Det gick ju ganska illa. Hallå? Går det bra eller? Är ni på väg? Ja, vi ska dra nu. Det är bäst för dig. Vi kör en lek, du och jag. Mm. Där man väljer tre band. Tre favoritband då. Den som har bäst band. Den av oss två som har de bästa banden. Mm. Ja. Mm. Får slå den andra på kuken. Ja, kan man nu lära sig ett och annat. Jag kan vara domare. Ja, då kör vi. Nej, jag börjar. Okej, kolla här. Favoritband. Meatloaf. Han är jävligt grym. Meatloaf. Status Quo. Europe. Europe är bra. Smokey. Smokey. Riktigt bra. Jag vet inte hur de låter. Han Smokey. Det är de Living Next Door to Alice. Har du aldrig varit på Nobis eller? Ja, Smokey. Och Ultima Thule. Jag har lett Ken. Så sa du Kent. Ken sa jag ju. Ken Ring för jävelen. Ja, han är ganska grym ju. Men jag trodde du var rasist. Jaha, och vadå? Men han är ju svart. Jag lyssnar väl på vem fan jag vill. Nu vet jag vad jag tycker. Nu vet jag. DJ Bobo, han är cool. Och så E-Type. Och så de gamla Ace of Base. Och Ace of Base, där är tre. Och sen har vi Michael Jackson också i sig. Han är ju ändå grym. Fast sen så blev han ju pedofil. Det tycker jag var lite jobbigt. Jag tycker det är jobbigt att lyssna på dem. För nu hör man så här liksom pedofilreferenser när man lyssnar på dem. Vad fan. Jag gillar han ju bättre nu när han är vit. Vad gör du? Stannar du här? Ska du ha en sån rullstol precis som han säger på en? Du, vi kan inte bara komma dit och jamma lite grann alltså. Vi får ju ett rykte att tänka på. Vadå? Ja, vi får ha en repa här nu så att det blir någonting av det. Ja. Jag kan förstå att ni behöver spela, ni låter ju skit ju. Men har du någon öl? Ja, det finns segeröl i bagaget, men det är ju till efterspelning. Men det är till efterspelning, okej? Okay? Ja, jag har varit inne med vikingarna låtar, så det är bara att haka på mig så löser det sig. Okej, 1, 2, vi kör ju. Leende gudbruna ögon. Nu spillde du på mig. Det är inte stängt över mina byxor. Det är bara att trilla av sig själv. Det luktar ju öl nu. Har vi något ombyte i bilen? Då kanske du luktar gott för en gång. Köpte du några byxor? Nej, inga byxor, bara skjortor. Då skulle du haft haklappen på dig ändå. Men sluta nu, det är du som spillde. Kan inte ställa ölen bara på. Kan ni sluta fjanta nu så kan ni köra. Leende guldbruna ögon på 1, 2 nu. Leende guldbruna ögon. Guldbruna ögon. Och jag förälskat mig. Hallå? Vi ska vara här om en timme och det ska riggas oss. Fan, ta det lugnt. Du ringde fan från halvtid. Om du börjar detta ska jag spika upp era kukar på vägen, alla tre. Fan, kan du låta dig svinet bestämma? Har du ingen skäl? Ja, men ändå. Liksom det, tyckte jag ändå det rockade ganska fett. Det lät röv, men det får vi fixa när vi kommer fram på något sätt. Vi måste dra nu. Allvarligt talat, vad är detta för en jävla fest? Ska det bara vara vi eller kommer det fler eller ska det dryga sig så här? Ja, det är klart de kommer. Jag har bjudit alla jag känner. Och det är ju inte så jävla många. Jag undrar varför inte kommer någon innan jag träffar honom. Det var alltid fullt med folk här. Ja, det tror jag.
Bara runt mitt huvud. Man kan inte spela bakfull, det vet du väl? Ja, ja. Kan du handla? Kan ja, du stanna? Ja, ni håller flabben där bak så ska jag hitta någonstans att stanna. Ja, öl. Fan, nu är det Nilsen igen. Palla fan, inte ta det. Nu går jag in och handlar lite öl och den ska drickas efter spelningen. Ja, men vad fan då? Varför är du så lack? Du, jag har inte så jävla mycket handlat på den surfittan. Jag plockar nämligen hans plånbok. Vad smart. Ja, fan tror du jag är som du eller? Det var Nilsson och blir med underhållningen. Du, jag ska fan med mig visa vem som bestämmer. Folk har ingen respekt för dig längre, David. Det är inte så konstigt. Du har aldrig gjort för dig. Det var jävla dålig teckning när jag går ut nu. Men där kan han stanna. Ja, det tycker jag. Hela kvällen. Där kan du stanna! Du sa ju själv att med ett gott självförtroende så behöver man inte repa. Vad fan har du med på mig? Är ni inne i bilen nu? In i bilen! Jag kan ju inte! Du har nog bra jävla... Så jag är trött på dig, dina clownerier! Var är ni inne i bilen med dig? Ser du inte han är mongo? Då får du fan ta och pära honom! Vad fan? Du din lille jävel! Håll truten hans döda i dig! Oj, vad fan! Visa han var skåpet ska stå! Ta skit från den feta bögen, va? Ja, vad gör du? Kör den dumme bögen ändå! Vänta! Vänta! Hallå! Aj! Aj! Men vad fan! Hur jävla ska vi byta arm? Se om du kan trycka ner mig och tvåta min jävla kom igen, kom igen! Lite närmare! Det är Tor som ger mig styrka i hammaren, fattar du? Jamen. Vad fan ska jag med er till, va? Har jag någon jävla nytta som helst av er? Jag kan fan inte spela musik, kan inte lyssna på musik, kan fan inte någonting alls. Att ni kan ju böga. Han har blivit helt sinnessjuk. Nu grabbar ska jag berätta för er om lite riktig musik. Om riktig musiker. Han om rebellen, poeten, feministen, min stor idol, Ulf Lundell. Han låg där i sina egna spyor och folk pissade på honom. Men han reste sig som en fenixfågel ur askan. Flög upp mitt himmelen. Blev en ledstjärna för hela Sveriges folk. Älskad och avgudad. Min Ulf. Eftersom ni är efterblivna... Du, ta det nu jävligt lugnt. Det är bara en här som är utvecklingsstörd. Eftersom ni är efterblivna så kommer vi köra playback. Och jag vet att ni inte förstår vad playback innebär, så jag förklarar det nu här. Playback innebär att vi kommer mima till det här bandet med dansbandsmusik. Och när det är färdigt så bygger vi för publiken. Tar kameran från han, det feta jävla aset. Och sen hittar jag någon annan att spela med. Bra, då går vi. Ja, men ja, hur ska jag kunna gå? Du slängde ju ut rullstolen.
bandet? Ja visst, säg sånt här. Herregud, blir jag skadad? Ja, CP-skadad. Sluta. Tjena grabben, kul att ni kunde komma. Har vi inte dukat fint då? Jag var i scenen. Den är där borta då, vi kan packa upp ett skit och köra igång med en gång. Det är ingen scen. Nej, men det är ju skamvrå för sådana slasasar som är. Stå och drag, Lou. Bara in skiten nu för fan. Du ser ut som Patrick Swayze. Dansfilmen. Så fint hon. Okej, när jag sätter på bandet så börjar vi mima, okej? Hej och välkomna allihop. Det är vi som är bandet här ikväll. Trevligt så många är här. Spela lite dansbandsmusik. Härligt, härligt. Okej grabbar, nu kör vi. Ja, en, två, ja, one, two, three, four, fem, six. Sju. Kan ni förlösta nu lite? Jag hör ingenting. Hand i hand på en mänsklig strand. Jag tänker på den tid vi har haft. Dina ögon lyste så grön. Vi hade haft det så skön. Men när kan vi leva bra Christ och vi tar en kort paus innan vi kör vidare med andra sätt. Så sitt kvar, så kommer snart tillbaka. Helt underbart att bli kul att Fan, kan du vara så jävla dum och köpa ett kassettband som tuggar sig? Du trodde det skulle gå vägen va? Ja, tuggar sig, det kan man ju fixa bara man tar ut det lite försiktigt. Fixa bara man det bandarna och dratt upp det. Det kan man fixa lite försiktigt. Det är Ulf Lundell. Var inte så jävla mycket fassan alltid, fattar du det? Det här var din idé och den suger, fattar du det? Har du köpt en jävla CD istället? Har du det aldrig hänt? Ja, men hade du inte bara så slita ut det med våld? Här är det inte jag har slitit ut. Den där bollen, vad fan den tuggade. Jag spelar så bra. Fattar inte man kan spela så bra. Vilken skitfest, ni är ju helt med ljudare. Det är ju så att det ska vara bra där. Ja, det räcker. Spela nu! Vill du ha lite öl? Nej, som precis i HLV-reklamen. Vad är festen? Tycker det är kul i alla fall. Alltså jag har inte alltid varit så här. Jag kan gå igen kvinnor. Men det är bara, jag är inte CP som de säger där borta. Starka ben. David, han kan inte ens titta på fotboll på TV utan att bli trött. Vad i helvete? Vad? Ta det lugnt. Du är sådär jävligt noga en lille jävla anspråk på flärden. Du, det är kalas här och det är meningen att alla ska ha trevligt. Så ta det jävligt lugnt nu. Det är jag som är Thor Sammar, fattar du? Jag kallas inte Thor Sammar för ingenting, din jävla pej. Du var kanske hård en gång i tiden, men nu är du en gammal gubbe och vi är träd och vi knäcker dig som en ostbåge. Fan, kom igen nu för fan. Visa vem som bestämmer. Ta en fittan, du har ju chans. Ursäkta här Nilsson, det var, jag har inte gjort någonting. Vad fan snackar du om? Då har du väl visst dig? Ja, visst det. Jo, det var... Nej, det var hon som började. Vad fan är det nu? Kallar du min fru för slampa? Vad fan kallar du mig för slampa? Ja, fan vad jag vill. Mitt kalas. Ja, fan jag vill. Fan, grabbar. Sluta bråka. Ta lite tårta istället. Det är fest. Helvete! Men vad fan, du skulle ju lova ju, vad fan, du snubblar.
Du förstör allting. Du lovade att det inte skulle bli så där igen. Du har förstört hela kalaset. Då ordnar sig. Kan ni sätta igång och spela nu? Det är lite drygt, va? Ja, ja. Kan vi göra. När det har gått. Alltså, vad fan tuggar du, min lilla jävla när? Jag kan gå när fan jag vill. Ja, det räcker. Spela nu. Det blir ingen mer musik. Festen är slut och bandet ska dö. Men fan, det är min fest. Jag bestämmer. Jag vill ha musik. Men spela för fan. Spela för helvete. Struligt. Hur fan ska vi lösa det här nu? Jag vet. Vi kan få in en bra låt på radion. Så kan vi ju mima till den. Nej, grabbar. Lyssna på mig. Tänk efter. Vi är ju ett band. Eller hur? Vi har musiken. Vi kan. Vi spelar vår låt. Hur är ni fan det dummaste jag fan om jag hör? Vår låt. Ja, men ärligt alltså. Ja, ärligt. Nej. Det var dumt. Nej, nej. Tänk. Vad hade Ulf Lundell gjort? Han hade inte bangat han. Nej, det hade han fan inte. Du har rätt. Du har rätt. Ulf Lundell skulle fan inte ha tvekat. Det var inte jag som sa. Du, vi har kommit hit för att spela. Så ska det fan bli spela av också. Fattar du det? Det är inte den enda som har ett rykte att tänka på. Det är vår första spelning och en bra spelning leder till fler spelningar. Så nu kör vi, vare sig du vill eller ej. Kom igen nu grabbar, nu kör vi! Kröken fredagkvällen. Vi är de som är bäst. In med fräscha prillar. Det. Vi lyckades. Vi är ett riktigt band. Och jag har en flickvän nu. Tänk ändå att det skulle gå bra när det såg ut att gå så dåligt. Att saker och ting vände till slut. Nu är allting